Orkar ni med någon mer? Ja, fan lite segt svar alltså. Men ja, jag har inte vunnit någon Comedy Fight Club. Applåd, Per Robin har med i Färjan. Det var han. Ja, lika intresserad. Det är svårt att vara gangster i det här vädret, eller hur? Du har fan raggsockor stoppat in byxorna i det. Alltså det är... Mormor skulle vara stolt. Ja. Ni mår bra. Tack. Ja. Paul de Valle. Ja, men vad trevligt. Gå in och prata lite under mitt gig när du ändå ska avsluta. Det är bra, det är professionellt. Och så liksom hörlurar nej som att du är 14 år. Och ni där, det är någon lite mörk tjej som har satt sig. Du kan sträcka på det lite grann där. Du. De har slutat skjuta nu. De var nere i Malmö. Sträck på det, det är lugnt alltså. Eller vad tycker du om den här Malmö-skytten? Alltså jag känner bara så här, när han ändå var igång och sköt folk. Varför kunde inte han skjuta den här Sean Banan? Eller hur? Jag vet inte, folk snackar så här. Eller hur? Så här, ingen uppföljning på skaka rumpa. Sean Banan har blivit skjuten. Han är död. Okej, kanske inte behöver skjuta honom. Vi kunde klippa hans tång i alla fall. Eller? Jag vet inte. Nej, men faktiskt, för folk snackar om att Jimmy Åkesson har skapat röster till Sverigedemokraterna. Men Sean Banan har väl fixat ungefär 10 gånger så många, eller hur? Alltså till och med min chilenska pappa blir så. Är det så där de ska vara? Är det så? Alltså seriöst, jag tror att det är någon sån här mediakille på Söder som har tagit Sean Banan så här bara, jag löst snabba cash, du har ju kört lite skaka rumpa nu, kan du köra lite röka på? Vad är det ni gör, Blatta? Ni knarkar och skakar rumpa, det var det. Något sånt, så det kanske inte är hans fel, jag vet inte fan. Men jag var förvirrad med den här skytten faktiskt, för jag var nere i Malmö när han höll på och köra. Och jag är halv. Jag vet inte vad hans gräns går, alltså för jag var nere i Malmö när han höll på att skjuta folk. Om han hade sett mig hade han typ så här, jag vet inte, fått mig i sikte, hade han bara fan, man vill inte skjuta Henke Larsson. Jag har inte gjort någon kompromiss och skjuter mig i foten eller något. Jag har ingen aning alltså. Och jag åkte ner, jag tog tåget ner, det funkade förut, det var ingen snö då. Och jag åkte tåget ner och pratade med min mamma i telefon. Hon heter Eva, hon är svensk. Hon bara, jag bara, mamma jag ska ner till Malmö och gigga. Hon bara, då måste du vara försiktig. Det är en som skjuter sådana. Jag bara, mamma, jag skjuter ju mörka. Hon bara, ja du är mörk. Jag bara, det är lugnt. Jag hör mig själv säga, mamma det är lugnt, jag har mössa. Och grejen är att jag ska träffa en kompis där, Johan. Jag har inte träffat honom på skitlänge. Och jag vill så här gå och prata och så här. Jag vet exakt vad Johan tyckte om att jag var där nere. För jag bara, ja tja Johan, så skulle vi gå vid den jävla på gatan i Malmö. Han bara, kan du sluta gå så jävla nära mig? Själv som bög. Hur många har sett på Robin förut? Eller man blir lika chockad varje gång jag ser att han är bög också, eller? Jag blir det varje gång. Jag bara, va? Du? Vem hade kunnat tro? Jag trodde du var så jävla straight. Du är ett testomonster i mina ögon. Du utsprider så mycket testosteron liksom. Han har lustigt. Vet ni att han har gått på scouterna hela livet? Alltid redo. Känner du till det? Scouterna, alltid redo. 2 fingrar. 2 fingrar på Robin. Då har en annan betydelse. Alltid redo. Han snusar inte. Han har vaselinburk i bakfickan. Han är alltid redo att köra loss. Där går han. Han brukar inte gå och ta på mig och bära det också. Det brukar han alltid göra. Han bara, får känna på er. Jag är faktiskt bögar rätt. Så är det. Jag är gullig själv. Han ser skraj ut. Han håller handen på magen och bara, Per Robin får inte komma nära mig. David, ta hand om han. Nu får ta han istället. Vad skönt. Har du haft en bra kväll? Ja. Shit vad peppade ni var. De märks att klockan snart är. Ja, 2:15. Var är tjejen?